Hallå allihopa och välkomna till en helt ny Road to Glory. Idag har jag en av de sjukaste lagen som man kan bygga, som någon svensk YouTuber har byggt någonsin, tror jag. Jag köpte Gareth Bale. Det var många av er som sa att jag skulle köpa Gareth Bale. Jag sa det inte förra videon, men jag skrev det i kommentaren liksom. I videon glömde jag säga att jag har råd till vanliga Neymar och Suarez, så jag hade kunnat köpa dem. Men det var ändå jättemånga som skrev att jag skulle köpa Gareth Bale. Så här har vi honom, striker Gareth Bale, med Ronaldo och Messi. Alltså, kanske en av de sjukaste strikerkorten som någonsin har skapats på FIFAs historia. Men yes, så alla har full kemi nu, tror jag. Jag får se hur många games jag hinner köra idag. Jag har lite andra saker att göra, men yes, jag tror att det ska funka detta. Så vi får hoppas att Bale kan bevisa att han är bättre än Neymar, kan man säga. Annars är det ganska pinsamt faktiskt. Vänta, jag vet inte om lagen, om liksom ställen ser ganska lika ut. Men skitsamma, den här killen kommer få en chock av mitt lag. Oh yes, yes, det här, den här matchen måste vi vinna enkelt. Liksom han har pace, ja, alla de silver som han har i slag har säkert över 90 pace, förutom centimeter. Jag tror att han har typ 85 eller någonting sånt. Men yes, det är ett väldigt pace lag, men jag tror faktiskt att vi kommer vinna. Yes, vi får se hur det går. Nej, ta den. Fan. Åh, oh, get wrecked, Dumbia. Hatar att det laggar så mycket, det är svårt att spela nu. Strike! Yes, bra! Yes, vi får straff i början. 50 minuten får vi straff. Jag tror att vi ger det till Gareth Bale. För att det känns som att ju mer mål man gör, desto mer peppa blir man som spelare. Och då är det lättare att göra mer mål. Men jag vet inte, det är kanske bara jag som tycker det. Men det kan ju vara något sånt logik med Mejej. Snälla Bale, sätt dig, jag ber dig. Vi går till vänster. Han kommer säkert läsa det, skitsamma. Nej, han läste det inte bra. Bra där, Gareth Bale. Yes. Alltså ni fattar inte så länge jag vill ha Gareth Bale som striker. Alltså Ronaldo, Gareth Bale och Messi. Alltså det är kanske en av de sjukaste triorna som man kan ha på FIFA. Så yes, väldigt roligt att jag äntligen har det. Bale, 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 Bale! Ner på stoppi! Nej! Nej! Inte offside heller! Det måste, yes! Alltid när man skjuter så långt ifrån så brukar det aldrig bli mål, så särskilt när man har Lenny i mål. Lenno i mål. Jag sa rätt, va? Jag vill inte lägga så mycket press på Gareth Bale, för då känns det som att han kommer spela sämre, men vi ska försöka att få några mål med honom, men inte lägga så mycket press på honom. Nej! Ramos! Vad fan gör du? Oh my god! Jag tror att den gick in! Jag tror seriöst att den gick in. Nu måste vi få upp den. Till, okej. Okay. Nej. Upp med det, Bale! Hon är funkar ändå, bro. Oh, Bale! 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 Oh, vilket mål! Vilket mål, Gareth Bale! Fy fan, vilken... Åh! Oh. Alltså, eftersom att det var så svagt och att han tog med högerfoten istället för vänsterfoten. Han kunde bara ta vänsterfoten liksom... Ta in den liksom. Jag vet inte hur man säger. Finessa. Så, Modric! Ja, det är klart, det är Fellaini. Vem fan var det till? Ramos, vem fan var det till? Alltså, Leno, gå och lägg dig på riktigt, alltså. Åh! Oh! Boom! Åh! Oh! Messi? Nej, vänta, vänta, hur fan... Åh! Oh! Va? Vänta, va? Vänta, va? Say what? Say what? På riktigt, alltså. Hur var det Messi som gav iväg frisk... Volley! Okej, okay, nej, det jag sa volley om ni... Det kanske blev liksom ett B, men... Ja, jag sa volley. Jag menar volley. Bale, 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 du avslutar. Du avslutar, Bale. Det är Bale, det är Bale. Det är Bale, det är Bale. Ja. Åh, Liva! Vänta, om EA, om ni gör så att det här inte blir vår vinst, kommer jag gå och lägga mig på riktigt. Gareth Bale får motstånd. Åh, oh, Lennon fick 10.
I 10 rating. Vi måste ha vunnit den matchen. Yes, vi vann den. Okej. Okay. Ja, det räknades. Tre gjorde mål. Han fick hattrick. Fick han hattrick? Vänta, var det han som gjorde alla mål? Ja, det kanske det var. Men Gareth Bale alltså. Alltså, Gareth Bale, du äger på riktigt alltså. Alltså, det spelar ingen roll vilket lag. Okej, okay, det här är ganska. Okej. Okay. Vänta, är det Adler i mål? Boateng, oh jävla vilket lag. Coman, Hernandez, Aubameyang, Bellerin. Nej, vad fan heter han? Skitsamma. Alaba, Hammers, har jag redan sagt det? Skitsamma. Vidal, Gundogan och Piszczek. Ja, vi får se hur det går. Jag tror faktiskt att vi kan få en vinst där, men han är mycket sweat. Det har vi med på sätt och vis, men ändå. Det laggar mycket mindre, vilket är väldigt roligt. Ja, det kan inte vara. Jag vill bara säga det nu, att hur jag hade råd till Messi och Bale utan att köpa coins, spara. Alltså, om ni vill ha råd till någon riktigt bra spelare som Messi eller Striker Bale, spara. Det är allt ni kan göra, spara. Ni ska aldrig köpa coins, det är aldrig bra. Eller det är liksom, det lönar sig, men samtidigt inte. För det är som att bryta en lag. För det står i EA's regler att man inte får köpa coins, vilket betyder att ni inte borde göra det. Och om ni vill göra det, är det helt upp till er. Men jag tycker bara att man ska inte köpa coins. Jag tycker att det är ganska oschysst. Men vet, kanske om man inte köper coins, så kanske det ger bättre packlock också. Oj, såg ni skottet? Adler fick nästan ont i magen. Nej, va? Nej! Det var det att, hur fan kunde inte Boateng blocka den? Jag var ju liksom där. Om ni kollar på Boateng nu. Hur block... Okej, han skippar. Men hur blockar han inte det? Lite konstigt. Åh! Oh! Alltså Bale! Bale är så jävla bra. Såg du det? Alltså jag kom förbi hela det. Hur är inte det rött kort? Jag hade gjort mål, jag lovar. Okej, ska vi prova att ta det med Bale? Alltså, ni såg i förra avsnittet att jag inte är den bästa på frisparken, men vi kör ändå. Åh, yes! Gareth Bale! Gå och lead på riktigt! Gareth Bale, alltså. För spelare som inte är bra på frisparkar och kunna ta en med Gareth Bale, bara... Den nöjde till och med Adler! Alltså, Gareth Bale, om ni har coins... Nej, ragequittan, på riktigt. Nej, okej, okay, bra. Om han hade ragequittat hade jag verkligen då... ja. Om ni har coinsen till Gareth Bale Striker, eller till och med höger mitten, jag tror att det är lika bra. Jag har inte provat höger mitten, men den borde vara lika bra. Bara köpa den direkt. Ni har sett båda de här matcherna. Gareth Bale har fått en spelare att ragequitta. Och herregud, han tar in 3 stycken direkt. Han tar in 3 stegen istället för Adler. Han bytte ut en inform mot en 82-ratad. Båda 82-ratade, men inform mot vanligt rare guldkort vet jag inte riktigt om det är så smart. Okej, det är... Fan heter han? Douglas Costa. Åh! Oh, kan vi få den till Alonso? Okej, den kom till Arbiola istället, men hinner du? Okej, det gick så där. Jag ser honom så jävla bra. Jag såg honom. Marcelo följde med honom hela vägen dit. Domaren! Okej, ska vi ta den igen? Kom igen nu, Gareth Bale. På riktigt, om Gareth Bale sätter den här också, blir jag ledsen. Nej, det blir lite fukt, tror jag. Eller? Oh, nej. Alla som kollar på den videon, köp Gareth Bale direkt. Jag bryr mig inte om ni köper coins. Köp Gareth Bale. Okej, köp inte coins, men på riktigt, alltså, om ni har råd till Gareth Bale. Om han byter in en till målvakt, då kan man börja gråta. Iniesta. Nej! Jag trodde att det skulle bli lite bättre, men... Alltså, vi dominerar just nu. Även om det är lika, så dominerar vi klart, alltså. Gareth Bale. Nej. Ramos. Vad fan? In. Vad fan händer? Alonso är tillskott! Nej. Om ni inte har sett förra videon då Alonso var beast, gå och kolla den direkt. Alltså, Alonso.
Förra matchen var riktigt bra med Alonso. Men det slutade spela med, okej, det gör inte. Han ville bara försöka leka med mig. Det gick inte så jättebra. Så ja, här verkade ljudet typ sluta fungera. Jag vet inte varför, men det bara gick bort liksom. Lite konstigt, för det har aldrig hänt mig förut. Jag har sett att det har hänt vissa andra YouTubers, men ja, mig har det aldrig hänt förut, så intressant att man har fått uppleva det nu. Men yes, så en ganska cool counter attack, så säger man va? Ja, och Modric lägger den direkt till Ronaldo som är helt fri, eller inte helt fri, han hade en försvarare bredvid sig, men han var i straffområdet och jag fattar inte hur han kunde missa. Han sköt direkt på målvakten, men Messi kommer in i straffområdet, skjuter direkt på Ter Stegen, kommer till Gareth Bale och Gareth Bale nickar in den. Alltså Gareth Bale, på de här matcherna fick han hattrick, verkligen helt assjukt, verkligen. Alltså Gareth Bale måste vara en av de sjukaste strikerkorten som jag någonsin har provat. Jag hade ingen aning om att han skulle vara så bra. Jag sa i början, jag minns inte om jag redigerade med, men att Gareth Bale ska visa att han är bättre än Neymar. Och jag tycker faktiskt att han visat det. Jag vet inte hur Neymar skulle spela, men jag tror faktiskt att Gareth Bale hade utklassat dem väldigt mycket. Samtidigt så är Gareth Bale striker medan Neymar skulle spela vänsterytter. Men ja, det är liksom ändå samma sak. Här får ni se ett bevis på Ronaldos styrka. Hur han kunde liksom, han blev tacklad flera gånger. De har väl inte blåsa, men först nu blåsar han. Vi lägger den till Iniesta. Jag vet, minns inte riktigt vad hände. Ja, okej, här lägger den Iniesta till Messi. Messi kommer in från ingenstans och avslutar den i, vad säger man, ytterpost, ytterstolpen. Väldigt coolt. Jag tror att den nuddar någon Boateng eller Hummels kanske. Men yes, så ungefär här slutade matchen. Så jag ville bara leka lite mer med Leno. Och ja, Leno var en riktigt bra målvakt. Han kanske bättre än Neuer. Jag vet inte om han är det, men det är bara enligt mig. Så yes, jag tänkte avsluta videon här eftersom att jag inte har något mer att säga. Men ni får gärna följa mig på Snapchat. Det finns i beskrivningen. Och Instagram tror jag också finns i beskrivningen. Men ha det så jättebra nu allihopa. Så ses vi nästa Road to Glory. Eller Career Mode, för det kommer komma ut snart. Så ses då. Ha det så jättebra nu allihopa. Hej då.